bil är utrustat med en automatisk reglerad klimatanläggning för optimal komfort. När du aktiverar autoläget kan systemet reglera temperatur, fläkthastighet, luftfördelning i kupén och luftrecirkulation för att bibehålla en behaglig miljö och försäkra god visibilitet. I automatläget finns tre lägen, auto, soft och fast. Tryck på knappen om du vill aktivera autoläget. Systemet optimeras nu utifrån de yttre förhållanden för att uppnå den valda komfortnivån. Tryck på autoknappen och tryck sedan på den igen längst ned för att starta softläget. Systemet når gradvis och diskret den önskade komfortnivån. Tryck på autoknappen och tryck sedan på den igen högst upp för att starta fastläget. Systemet ökar luftflödet i kupén för att optimera komforten för passagerarna i baksätet. I autoläget sätter systemet på och stänger av luftkonditioneringen automatiskt. Tryck på knappen om du vill aktivera eller stänga av klimatanläggningen manuellt. Skjut kontrollen uppåt snedsträck nedåt för att öka snedsträck, minska fläkthastigheten. Om du vill ändra luftfördelningen i kupén, tryck på den här knappen tills du når önskad luftfördelning. Om du vill ändra temperaturen, flytta kontrollen uppåt eller nedåt. Om du ändrar någon av dessa inställningar stängs autoläget av. Tryck på auto igen för att aktivera funktionen på nytt. Om det finns imma eller frost på rutorna trycker du på denna knapp för att aktivera klarsiktfunktionen. Vindrutan, bakrutan, de främre sidorutorna samt ytterbackspeglarna immas snabbt av. Klimatanläggningens och bakrutedefrostern aktiveras automatiskt. Om du vill stänga av frisiktfunktionen, tryck på den här knappen igen eller tryck på autoknappen. Tryck på denna knapp för att aktivera eller stänga av bakrutans defroster och avvimningsfunktion. Använd knappen Max AC för att sätta den reglerade klimatanläggningen på full effekt. Slutligen, för att undvika att förorenad luft att komma in i kupén, till exempel vid trafikstockningar, aktiverar din bil funktionen för luftrecirkulation automatiskt, beroende på luftkvaliteten utanför. Ventilationen körs sedan i en sluten krets. Du kan givetvis aktivera den här funktionen manuellt när du vill genom att trycka på den här knappen. Den inbyggda indikeringen tänds för att bekräfta aktivering. Observera! Om den här funktionen används under lång tid kan imma uppstå. Vi rekommenderar att du återgår till autoläget så fort luftrecirkulation inte längre behövs. Om du vill stänga av hela den reglerade klimatanläggningen, tryck på knappen off. Ekoläget kan begränsa klimatanläggningens effektivitet för att minska strömförbrukningen. Varje gång motorn startas använder den reglerade klimatanläggningen samma inställningar som den hade när motorn senast stängdes av.